vi gräver fram integration. Ja, då var vi på väg till Sundsvall för att träffa ett gäng fibergrävare som gör ett jobb där uppe åt våra kunder Netel och Servanet. Ja, det här känns kul eftersom jag har hört om det företaget som heter Fen att de jobbar väldigt hårt med att integrera människor som står utanför arbetsmarknaden. Så det här blir väldigt spännande. Jag kan säga att det här jobbet är mitt första heltidjobb. Jag trivs med det här jobbet. Det bästa, det är som motion. Man behöver inte gå gym. Vi, Fen AB är ju ett företag där vi jobbar väldigt mycket med individutveckling. Vi tar in deltagare eller personer som kommer från marginaliserade grupper, alltså grupper som står långt ifrån arbetsmarknaden, långt ifrån samhällets ramar. Idén till företaget har ju varit att få ut människor ut i arbetslivet. Det är liksom den grundläggande idén, och det är kanske människor som har sämre förutsättningar att komma ut i näringslivet. Det här är väldigt stort för mig liksom, att gräva fiber, framtid, investering och, liksom, och att sitta och berätta till alla på husgård och när de ställer frågor liksom, vad är det för något? Det är inte bara kabel, utan det är något stort som kommer in genom den här kabeln. Jag tycker det är kul att träffa nytt folk och se folk från chans liksom, som aldrig kan själv fått en chans annars. Att jobba med det här, det är inte bara dem, jag fick också chans. Det är mitt första jobb faktiskt. Jag var långtidsarbetslös. Sen satsar de på mig. Det har gått bra hittills. Ja, det är någonting som jag tycker är jättekul, att vi kan vara med och bidra till någonting sånt. Som de jobbar med i integrationsfrågorna på det sättet. För vår del också är det viktigt att leverera en bra produkt. Och det är också någonting som jag tycker att de lyckas med. Mycket, mycket rolig. Också farligheten. Ja, bra. Internt i bolaget brukar vi skoja lite grann och säga att vi gräver fram integration. Ja, men det känns ju otroligt bra att ge människor möjlighet att komma ut i samhället och känna sig nyttig och vara nyttig. Det är underbart att se så här engagerade människor göra ett fantastiskt bra jobb.